i Arkivu. Och här René Makondele. Makondele i mål! René Makondele är en målskytt, han visar det igen. Ja, då har Gerhardsson fått igång två målskyttar. Makondele gör sitt andra här i andra halvlek. Minut 74, för han väl inte sticker över där. René Makondele, snabb spelvändning på nytt. Häcken hade gjort fyra mål på fem omgångar. Nu har man gjort fyra mål i en och samma match. Arkivo som stöter fram den till Makondele och Hedvall. Jag vet inte riktigt om inte Hedvall ska kunna nypa den där ändå. För han kommer ju lite grann ur vinkel. Men 4-1 är det. Och...